Och där gick starten och där gick starten. Och det är åkare Jakob Andersson som ser ut som får det bästa spåret in i kurvan. Följt av Simon Sund och Fredrik Fin från Malmö. Och på en tredje plats, på en fjärde plats hittar vi Arvid Nilsson från Malmö han också. Men han kan bli hårt uppvaktad utav en åkare till här. Och det är den där fjärde platsen som är så viktig för att komma till A eller B-final. Här är det fight, här är det fight mellan Lukas Eliasson och Ängelholm. Och... Nu ska vi se vad som händer. Men de tre första där, det är två Malmö-åkare och en Kungsbacka-åkare som målar de tre främsta.